Tjena, välkommen till Övre Klassen, Svenska kanalen. Idag ska vi testa någonting från Kultur som jag har längtat efter. De är ju från typ bygden och jag har sett alla drucker, men jag har försökt stå på. Jag har aldrig lyckats springa in i någon. Sen av en händelse gick frun in på bolaget i Södertälje. Jag sa, köp någonting som jag inte har testat. Och vad kommer den ut med? Bara! Så, nu ska vi testa de här. 1000 år senare känns det som. Men så är det. Det är en School Whatever Pills och en 3 Happy Picks Nut Brown Ale. Jag tror ju mycket på brown ale, not so much på pilsen. För att stilmässigt, ja ni fattar. Men det behöver ju sådär. Det ska bli jävligt spännande. Varför har jag inte gjort sådär i den där? Så, ja. Jag kommer berätta lite om bryggeriet efteråt som sig bör, som jag brukar göra, så att den som inte vill veta något kan stänga av då. Men Tjurstagård på Hölå kan vi nämna, därifrån är de, utanför Södertälje helt enkelt. Så vi ställer ner den här brunisen och så börjar vi med den här skolpilsen. Vi tar en Tuborgglas, pilsnerglas eller vad man ska säga. Jag hänger på kroken, något tråkigt blockapsyl. Det får man ha, men det är inte rätt. Och ni hör ju att jag inte har fixat akvariet än. Men det måste man inte heller göra. Ni får väl ha lite... Jag skulle helt lite aggressivare. Jag hade nog förväntat mig lite ljusare öl av en pils om jag ska vara ärlig. Men det var ju väldigt mycket bubblor och fint och sådär. Så tar vi en bild så har jag en för... Untapped! Jaha, ska vi se om det står roligt på flaskan då. Beer, pivo, beer, och cerveza and öl, that's what the world knows as beer for many occasions, yes. A light and crisp brew with clear yellow hue and a bright white foam. Jag hällde ju lite dumt så att det var lite mitt fel där. There are many like it, but this one is yours. Ja, det är så sant. Brewed for you and me, kyrskål Petra Daniel, Tjurstagård, yes. Yes box. Nej fan, vi doftar väl. Ja, den är vacker. Ja, men jag vet, jag hällde lite dumt och jag såg att det var lite smutsigt, så därför är skummet, så det kan jag gärna gnälla på. Modest. Alltså, pilsner är inte den doftkaraktäristiska stilen, så nej, det luktar inte jättemycket. Jag kan inte gärna göra det av en sån här heller. Nästan ingenting man känner en liten, men vi kör, hej! Citrusig, nästan lite mandarin, frisk, fräsch... lite lagom skön bäska som sig bör i en pils, skulle jag säga. Ja, ska vi säga då, style. New school is our own, our new world take on an old world pale ale. Brewed with crisp Kölsch style yeast, this beer has a firm pilsner malt base with hops from the UK. A kind of storstark, if you will. Goes with whenever and practically anything, såklart. Maltig smak, tydlig bäska, inslag av knäckebröd, färska örter och citrusskal. Citrusen sa jag ju där, färska örterna är ju inte så där. Knäckebröd kan jag köpa i den här, för det finns en maltton här som de sa också. Som en maltig lager fast med en citrusfräschör på något vis, lite bitterhet. Antrappsnittet 308, rate bit 297, 32 stil, 65 overall. Jag tycker den är okej, okay, men det är inte jätteroligt, det är inte, men det är inget fel på den. Hamnar vi på en plain 3, oh, det är nog ungefär där va. Ja, vi köper det, en 3, och så fixar vi, gör vi så här, så är det tomt glas alldeles strax. Och så där så hade den slut och så kliver vi på nästa. Jag öppnar på en gång. Jag skäms inte för det. 3 Happy Pigs Nut Brown Ale. Jag hoppas att det är jävligt nötig och trevlig brunis. Jag gillar ju brown ales. Tycker det är en underskattad kategori helt enkelt.
Och jag har inte stängt av ljuden, inser jag. Så då kommer det alldeles strax börja låta någonting. Såklart. Bra, trevligt skum. Jag kommer knäppa en bild. Nu har det tyst där. Och mobilen får väl låta då. Jag ska ta en bild där. Jag hoppas att ni ber om ursäkt för det. Eller jag. Jag skiter i det. Jag tar väl en bild om jag vill. Det är min ölkanal. Så. Den var väldigt brun och fin. Inget snack om det. Mycket trevlig doft. Den här tror jag att jag kommer tycka om. Och jag gillar ju brunisar och den är liksom nötighet och allt sånt här trevligt. 26,90 kostar den, 5,2%. Jag ska läsa på. Kör vad bolaget säger först då. Maltig smak med inslag av torkade dadlar, mörk sirap, kavring och aprikos är klassiker. Aprikos, lite otippat. Nej, jag vill läsa texten på först. Så att jag vet. Under 2019 har vi fått tillökning på gården av tre karaktärer. Suggan Prosciutto, den av Galtan Alardo och Chris P. Bacon. Tillsammans har de banat väg för vår humleodling genom... Det är lite så liten bög i texten då. Genom att bereda marken med sina fantastiska trynen. Bra. Nut Brown Ale är en amerikansk tolkning av brittisk Northern Brown Ale. Spännande tycker jag. Namnet kommer av smaken och aromen av de tre rostade maltsorterna. Med den här vill vi hylla våra tre tappra markarbetare med fin dryck och det går i höstens tecken. Så där tycker jag är roligt. Det är jättekul. Har alltså tre små grisar som går och fiffar runt där och ordnar och markbearbetar. Det är faktiskt skitbra. Det tycker jag om. I like it. Nu bor det ju många svin... på Hölön. Nej, jag skojar såklart. Ja, det här luktar fantastiskt i alla fall. Ja, jag tror jag kommer tycka om den här. Skål! Ja. Jättegod. Och det är valpen som leker med en pipleksak om det där och akvariet. Väldigt pushed around. Bubblorna verkligen fräschörade runt i munnen. Mm. Väldigt sparkly. Det är lite ovanligt för en brun kan jag väl säga. Det är väl inte den mest framträdande karaktären i en sån här egentligen. Men det är ju inte en dålig sak, det är tvärtom bra. Det blir liksom bubbly. Och det kan behövas. För det är... Och den är väldigt spot on bra brown. Skitbra skulle jag vilja säga. Och det förstärks ju av det här bubbliga. För då forsar ju smakerna runt mera i munhålan. Än om det bara är stilla och plain. Jag tycker den är skitgod. Välbalanserad skön. Den sticker inte ut åt något håll, men den är ju jättegod. Ölkylen, skräll. Så ölkylen, akvariet och valpen. Valpen har dessutom... Ja, skitsamma. Jag tycker den här är skitgod. Uncapped-snittet ligger på 303. What the fuck, snåljåpar. Rated 253, men det var bara tre ratings, som jag inte säga. Sen tänkte jag sätta ett betyg på den här. Vi hamnar på... Kan vi få en 4? Det får vi nog, va? Jag tycker om den. Den känns lite tunn, det gör den. Men smaken är ju där. Den är jättegod, välbalanserad, fin, väldigt karaktäristisk brown skön stil. Ja, jag gillar den. Sen är det så här att nu tänkte jag... Jag sätter en 4. Sen tänkte jag berätta lite om bryggeriet. Men den här texten, den är på sån jävla pretto-engelska och svår sånt där. Så att jag skiter i det. Och i framtiden, när det blir engelsk text och sånt här. Alltså ska jag sitta och harva på engelska? Det är väl bättre att jag kör bara Google Translate, smack! Ja, och blir det då någon konstig översättning? Ja, då får jag bjuda på det. Fan, det är väl bättre än att hålla på och harva som ett jävla miffo.
Och det är en svensk ölkanal. Hade det varit på engelska så skulle jag väl ha tagit allt på engelska och inte bara texten. Jag tror att det är så. Vad tycker ni själva? Jag tror att fan det är ett bättre alternativ i framtiden. Och definitivt det var ju den här texten som fick mig att inse att det bara är läge för det här, kanske. Så, ni får gå in på hemsidan och jag skrev väl upp, det är typ 9 kilometers text här också. www.brewingculture.se Brewingculture.se. Gå in och läs där själva om ni är intresserade. Ja, it's inte berätta för det var en sån jobbig text. Så. Skriver ni inte på svenska eller har något vettigt så är det så. Så är det. Kontentan av de här två ölen då. Den första stilen ska inte man bli blown away. Hade väl haft lite mer bubblor. Det var lite platt så. Här var det mera bubblor och den här var jättebra. Den första var okej, okay, inget fancy. Den här var mycket trevlig. Bra, trevligt. Nu har vi testat någonting från Kultur. Och det var jävligt trevligt. Den här var grym. 4 i alla fall. Tjena!